11.31 lösekohunen. Som ni ser här, jag har två som är nämnaren och fem som är nämnaren. Och deras gemensamma nämnaren är 10. Så jag kan multiplicera hela den här med 10. Så har jag 10x dividerat med 2 minus, jag subtraherar det med 15, multiplicerar med 10 är lika med 10x dividerat med 5. Så att jag får 5x, subtraherar med 150 är lika med 2x. Den är 2x är minst, så jag vill flytta den genom att subtrahera med 2x båda led. Och sen flyttar jag också 150 genom att addera 150. Jag gör på det här sättet så att de som har lite svårt med ekvation tränar väldigt bra på det här sättet. Det kommer ni kunna använda mycket, mycket bättre i högre matematik. Så har vi x är lika med. Den här är 1 nu. Vad blir det? 50. Vi tar b. Där också som ni ser, 4 och 3, även samma nämnaren blir det 12. Så multiplicerar jag båda med 12. Kanske det inte är så bra där att jag gör det på det här sättet. Jag skriver här, multiplicerar med 12 där nära istället. Så har jag 12 i, där med 4, adderar det med 12. 12 gånger är det 12, är lika med 24 i, där med 3. Förenklar vi så har vi 3i, adderade med 12 är lika med, vad blir det? 8i. Så att vi kan göra 3i till 0 genom att subtrahera till båda led. Så har vi 12 är lika med 5i, dividerade med 5, dividerat med 5. Så har vi. Antingen ni kan skriva det i bråktal, det är också okej, eller i decimalform som är, vad blir det, 2,4. 2 femtedelar är 2,4.